fast in i min röda att jag spelar lite Fortnite med min kompis Pelle. Vi ska köra eventet. Så... ja. Ja, hej Pelle. Hej. Ja, så det är min kompis. Nu börjar det komma ut. Om 5 minuter så börjar eventet. Och jag är rädd att jag kommer dö. Alltså man kan ta fall damage och det verkar som man kan ta skada. Och man kan bygga. Så ja, jag är rädd att jag kommer dö. Vad sa du? Man kan ta skada, kan inte av andra, men man kan tillräckligt ta fall damage. Och jag gissar att man kan ta skada av de där zombiesarna. Jag vet inte bara om det är bra. Vad sa du? Det är inte bra om det är bra. Ja. Alltså, det är bara om det är bra zombiesar. Vad sa du? Det gör du. Tänk de som dör nu. Tänk om de spånar igen eller tänk om de bara dör för gott nu. Nej, jag ska inte detonera. Eller jag tror man spånar igen. Det var en som blev lockad. På riktigt? Ja, jag får inte. Okej, var sitter nu? Han ligger här borta. Kan du hila? Ja, man kan hila. Det verkar som vi ska överleva det här nu, den här zombie... zombie immersion vad det heter. Ja, verkar det som. Tänk de som dör nu, det måste ha varit värsta mardrömmen. Jag verkar som allas enda på team i sjön. Team Scott, ledare. Scott. 3 minuter. Det är 3 minuter kvar, Pelle. Var är du? Jag har här. Jag står där uppe nu. Jag vill se vad som händer med eventet. Startar. Tänk om du kommer in i the big boss. Oj, ja. Alla bara, oh no. Men då kan man hoppa in i de där apparaterna. Är de borta? Man kan hoppa in i dem man attackerar nu. Vilka kuber? Man borde. Oj, ja, det stämmer. Men man har helat ändå. Jag tror vi ska försöka skydda varandra eller rädda vår planet. Om jag förstått det rätt. Det är i alla fall så jag förstått det. Okej, det är 2 minuter kvar. Jag är rädd. Men jag är så rädd att vi ska dö eller så. Ja. Åh, vad heter det? Jag trillade ner. Alltså jag tar ingen fall damage, men jag trillade ner. Oj, ja, de blir större och större. Men du, man behöver inte ladda sin kroppen. Jo, det behöver man. Kommer han gå ut där nu? Det är ja, det är
Vad sa du? 50 sekunder, ja. 40 nu. Ja, de blir större, de blir större. Jag håller med dig. Men då, nu är det inga zombisar. Jag går upp där ingen har bytt. För alltså ifall att... Jag följer med dig. Så jag sätter mig. Jag är beredd att se eventet börja. Nu. Åh. Allvarligt. Jag visste att något skulle hända med tiden. Ja, det visste jag själv. Ja, det visste jag också. Åh, oh, oj! Okej, okay, kanske vi kanske ska ställa oss upp nu. Det här är ju ljud. Oj! Jag höjer er. Jag vill ha detta. Nej, min tv kommer stänga oss om och sätta ut. Ja, då måste jag sätta på en snabbt. Ja. För just nu händer jättekola grejer. Ja, du klarar det, du klarar det! Du klarar det! Va? Allvarligt, allvarligt, ja. För riktigt. Du är säkert här i vår planet, ja. Jag tror det skulle hjälpa oss, allvarligt. Oh no. Invasionen har börjat. Ja, invasionen har börjat. Ser du? Invasionen har börjat. Du klarar det, du klarar det. Vänta, är du på vår sida eller? Jag missade förra eventet. Jag hänger inte med. Oj. Det var... Oj, herregud. Ser du uppe? Oj, jävlar. Jag vet. Ja. Vi är ju vårt... Åh, oh, nej. Vår koll gick i paj. Vår koll gick i paj. Vi har ett stort problem. Vår sköld. Är du kvar? Oh, oj. Jag hoppas att det ska vara en problem. Destroy them, my children. Åh, herregud. Bästa eventet någonsin. Man kan skjuta på hundraset. Oj. Ja. Akta bossarna. Det är söndag imorgon. Man kan ju spela på morgonen. Det är ju omöjligt att dra de här zombisarna. Okej, vi hoppas vi kommer på att byta planet. Det här var nice. Ja. Oj. Nej, jag blir uppsugen. Okej, men jag blir inte riktigt där. Jag klarar mig. Nej, jag har inget vapen längre. Ah! Nej, kuben! Kolla, den blåa kuben! Alla springer... Okej. Okay. Ja! Alla, du vet, den blåa kuben skitar mot. Ja, det verkar som det. Är det bara jag eller ser jag nu på kuben istället för min kubbe? Det är den snälla kuben. Ja. Är det bara jag? Eller ser man? Oj, nej. Är den gudiga kuben då den farliga? Nej, förinta inte den. Kom igen. Det var den jag skapade. Jag var med på förra eventet. Jag skapade den. Det gav. Jag skapade den där. Och ni förstör den. Fast du är ledsen. Jag blir. Åh, vänta. Wake him up.
Det är hon. Men det är Jonesy. You just had to be the hero, Jones. You know what happens to heroes? They live to fight another day? Not this time. Do it. No, don't do it. Don't. This isn't personal, Jones. Although I do plan to enjoy it. Men då kommer vi vara en annan planet nu. Eller typ en annan dimension. Ja, men vi... Ja, han räddar oss. Ja, han. Alla vet att han är en snäll person. Impossible. Det är ju han. Det är Rock. Promise me, Jenna. Nej, det är det inte, men jag tror det är Rock. Det kan vara Rock. Det ser jag ut som Rock. Vi borde ha en Jonesy skinne. Men de där är gubbarna. De ser ut som i... Du minns den här is-säsongen? Det var alltid en blå blixtgubbe eller något sånt. Och den där typ är förrusen han. Dålig idé, Jonty. Oh, bra Jonty, du har en rip-pistol. Okej, bra. Ja, det är en rip-pistol, det ser man. Hej, ser du också där? Ja, för det är väldigt coolt. Vad sa du? Ja. Ja, men där finns det fler såna. Men där, vi kommer vara på en ny planet. Jag tror vi kommer vara på en ny planet. Jo, men alltså vi har varit på samma planet för hela tiden. Vad är inte olika grejer. Vi har varit på en istiden. Jag spelar gubben nu. Nej, det gör jag inte. Jo, jag spelar mig själv. Vi är här. Kom, vi går ner. Stick. Ja, vi sticker. Är du den som står bredvid mig? Okej, vi måste sticka ut. Vi måste springa nu. Let me get the door. Låt mig öppna dörren, ja. Let's move, everyone. Skynda oss. Vi måste skynda oss, hörni. Oj. This is nuts. Ja, vår skepp. Vår skepp. Don't worry, guys. I'll move the bus by myself. It's right up here, and I will give you a water break soon. Det är sjukt. Är det okej, kompis? Hur går det, Pella? Nice. Jag ser dig. Du är längst fram. Okej. Är det bara jag eller sitter jag fast just nu? Så, nu följer jag med han. That's the last one. We did it. Where's my gun? Okay, I. Är det en ny planet för det känns som det. The zero point. Oh, no point. Why does she make me keep saving you? Är det bara jag eller ser jag den där portalen? The surface is lost, but we should be safe. Eller en liten portal. You call this safe? It'll hold. It's rated for 1,000 times atmosphere pressure. Oh. Well, what about that? Get ready to swim. Nej, min kontroll är låg. Ja, så. Var är jag?
Nej, det var planet. Oh nej, Fortnite-planeten. Nej, det här är så synd. Vi måste hitta ett nytt ställe nu. Ja. Det här är så sorgligt. Ja, det här var oväntat. Så hon var också god. Pelle? Ja? Var hon också god, eller för hon räddade Fortnite-planeten men vände den om just nu? Ja, men vänta, din planet här. Vänta, det fanns en grej under vår planet hela tiden. Nej, okej, jag undrar mig, detta är jättekult, detta är jättekult. Ja, min kontroll är låt batteri, jag har en kontroll bredvid mig. I fallat. Titta Robin, nej. Ja, kom igen. Om man förlorar allt man har nu, då kommer jag bli...